lov. Vi får inte vara med på TechDays 2014 för vi gjorde så jobbigt jobb förra året. Ja, så är det. Förra året var det ganska... Ja. Vilka var på TechX förra året? Ni minns, va? 2 tjocka killar, boxningsshorts, boxningshandskar, 45 sekunder flåsa. Det kanske inte var den bästa keynoten. Vilka är vi då, för er som inte var på TechX förra året? Jag heter Joakim Meslander. Jag är tekniskt säljstöd på Microsoft. Jag jobbar med Azure. Med mig har jag Dag König och jag är teknisk evangelist för Azure. Så jag är ute och pratar mycket med kunder och sånt. Och nu undrar ni så här, vad är det här med skjortorna? Och den här gräsliga bakgrunden? Jo, vi tänkte så här att vi kör showen Back to the Future. Med temat vi blickar lite bakåt för att under de 2 kommande dagarna kunna blicka lite framåt. Så vi tänkte att alla som är på väg in här kommer fram, slår sig ner där det finns lediga platser. Och ni som redan har satt er, om ni jämkar ihop liksom i mitten av stolsraderna, för det kommer liksom, ni vet det på bio, man kommer lite tidigt, man sitter där med popcorn, så kommer det alltid någon så här, ursäkta. Det är skitjobbigt. Så ni vill inte stå upp med de här väskorna och grejerna. Jag har tänkt lite med OS-dag. OS, just det. Ja, jag tycker Stockholm var rätt bra, också Berlin. Det är konstigt att det är olympiska spel som man inte har varit med på som man tycker är spännande. Och sen har vi ju också sommar-OS och vinter-OS. Det finns ju hur många OS som helst helt enkelt. Eller? Min fråga igår till Dag när vi körde den här var om han var från Göteborg. Men han är faktiskt från Närke. Nej, jag tänker på operativsystem. Aha. Och jag har gjort lite research. Jag har kollat på IDGs hemsida. Hur många här läser idg.se dagligen? Ganska många händer. Ni vet hur det brukar se ut. Tänkte vi skulle kolla lite hur det brukar se ut. Så här är det ju oftast att det mesta vi gör, enligt IDG, är bajs på svenska. Jag är inte bitter överhuvudtaget. Men så här känns Microsofts smarta armband, första titeln. Microsoft Band känns som handklovar. Den är ganska dålig. Windows 10, steg bakåt för att ta steg framåt. Ja, vi tar några steg i rätt riktning. Vi dansar ju i alla fall. Ja. 4 saker vi fortfarande saknar i Windows 10. Saker vi saknar i... Det är den där askkoppen som man drar ut, va? Ja. Sån här, eller vad heter det, CD-spelare eller något? Så måste vi vända på Windows 8-fiaskot. Därför litar jag inte längre på Microsoft. Microsoft fått krypa till korset. Dags för skilsmässa från Windows. Och det här kan man ju tycka så här, det här är ju såklart, jag har ju valt de som är absolut mest negativa. Men en snabb sökning på Microsoft på IDG ger till hand att vi är ganska dåliga. Och nu tycker jag ändå att vi går ju åt rätt håll. Hur många här har kört technical preview på 10? Det är en ganska bra utfall. Kör ni det på er proddburk då eller kör ni det på någon så här liten test-VM i något hörn? Proddburk? Yes! Tuffa killar och tjejer. Du då Dag, vad tycker du om operativsystem? Du som är utvecklare. Ni har väl fått lite nytta av Visual Studio också? Ja, alltså, jag gillar ju operativsystem och sånt, men jag är ju nyfiken på lite mer gamla operativsystem. För att när jag är ute och talar brukar jag säga att jag faktiskt är en av de få som fortfarande har jobbat med Microsofts Unix-system. Det första som kom i mitten på 80-talet som heter Xenix. Och det brukar jag alltid tala om för det tycker jag är så himla häftigt. Speciellt nu som vi älskar Linux. Var det ett bra eller dåligt operativsystem? Jag tycker det var jättebra. Man måste ju alltid se operativsystem utifrån sin kontext. Ja, kom ihåg det. Det låter bra. Vi tar oss då direkt in på dagens nästa programpunkt. OS vi minns. Välkommen. Tack. Hej farbror. Välkommen. Med oss på scenen har vi då Johan Arvidmark. Johan, berätta lite om vem är Johan Arvidmark? Ganska enkelt, tekniknörd. Jobbar som konsult på Knowledge Factor här i Stockholm. Tillbringar mina dagar med att förlänga mig inte hela världen så gott och väl halva jorden runt. Och bygga config manager-lösning, deployment-lösningar åt företag. Tycker det är kul. Så man skulle utan att överdriva kunna säga att Johan har ju rullat en och annan referensimage av våra operativsystem. Vilket är ditt favorit-OS, Johan? Alltså hittills så 7:an ligger bra till. Ja, ligger jävligt bra till. Vi vänder på det då. Vi kör en IDG här. Vilket är det sämsta operativet som du någonsin har rullat? Alltså
NT4 innan Service Pack 3 ligger rätt bra till, men absolut sämst var Millennium. Ja, Millennium var lite Det katastrofalt var riktigt faktiskt. skitdåligt. Jag måste säga att jag föredrar, och det här blir ju som Dag sa, det här med kontext. Jag gillar verkligen DOS 622. Och jag måste förklara, DOS 6 var poppis när jag köpte min första dator. Och när man köper sin första dator, då kan man ganska lite om datorer. Men när vi kommer till 622, då hade jag lärt mig så mycket så att jag fick göra startmenyer man hade i DOS, där man skulle välja om musdrivrutinen skulle vara i high-mem eller low-mem. Ja, det är jättelänge sedan, jag vet. Men jag var jävligt duktig på det där, i alla fall. Och det minns jag som var du duktig på att välja den här menyn? Nej, jag var duktig på att göra de här, kolla minnesutnyttjande grejer. Vi har också frågat vår svenska vd Jonas vilka operativsystem som han föredrar eller inte föredrar. Tänkte vi skulle kika lite på det. Det sämsta Microsoft OS som jag har kört, det var nog Windows Millennium Edition, tror jag. Den var inte högt. Jag har alltid varit en NT-person. Sen början, när jag fick Windows Millennium Edition så kändes det inte rätt. Det var inte riktigt bra, tycker jag. Så det är nog det sämsta som jag kan komma ihåg så här på rak arm. Faktiskt DOS 5 var ingen höjdare heller, alltså. Det var inte det. Ja, DOS 5 gillade inte Jonas, det kan man ju faktiskt förstå. Men vilket är egentligen det mest kända operativsystemet? Jag skulle säga Windows 95. Jag menar med startknappen, med Rolling Stones, med Globen och hela faderullan. Vilken låt var det de hade på den reklamen? Kan inte du nynna den som du gjorde igår? Start me up, men jag kan inte Rolling Stones. Nej. Det kommer lite folk där bak. Ni får jättegärna komma så långt fram ni kan. Det finns massa lediga säten här fram. Var inte blyga. Vi har lite plats här till vänster på scenen. Med det sagt så skulle jag vilja tacka dig, Johan. Jag tycker vi ger Johan en varm applåd. Och vill man läsa mer om det här så har vi då tagit fram några olika boktips. Och det här startade ju, som ni kanske känner till, i garage i Silicon Valley. Så då har vi några olika böcker. Vi har Fire in the Valley med den snygga macken på framsidan. Skriven av Michael Swain och Paul Freitberger. Som handlar om när hela rörelsen satt igång. När folk satt med lödkolvan och byggde datorer från scratch. Och Accidental Empires, hur det blev så här. Vi sålde en dator och 2 och så sålde vi 7. Och sen bara oj, vi har en business. Och så brakar det loss. Och sen har vi boken Showstopper som du har rekommenderat, Dag, som handlar om den här är en fantastisk bok. Det handlar alltså om skapandet av NT, alltså New Technology Kernel, och om en speciell man som har funnits hur länge som helst på Microsoft, men inte så många känner igen eller vet vem det är. Dave Cutler. Jobbar fortfarande med allt möjligt spännande saker djupt nere i våra operativsystem och sånt. Så det är en superbra bok. Kan dock vara rätt svår att få tag på faktiskt. Så, välkomna fram. Som sagt, vi har en liten förshow här med mig, Dag König och Joakim Neslander. Vi tittar lite bakåt i tiden för att kunna ta ett steg framåt i tiden. Så välkomna fram så gott ni kan. Sätt er gärna lite mysigt ihop, för jag uppfattar som att det kommer bli fullt här. Och nu ska vi komma över till ett ämne som jag älskar väldigt mycket. Vi lämnar operativsystemen, men nästa ämne är programmeringsspråk vi minns. Ja. Välkommen fram Robert Folkesson och Peter Bryntesson. Robert före detta kollega och Peter nuvarande kollega. Yep. Och vi ska göra det här på lite roligt sätt tycker jag. Så nu ska vi ta i våra energiknölar och få dem att vakna riktigt och känna att nu är vi med. Vi ska göra en liten frågesport om olika programmeringsspråk och här är de tävlande. Men en liten uppvärmning först. Vad är ert första programmeringsspråk ni lärde? Ställ er lite längre fram så folk ser er. Ja? Basic var för mig, men Turbo Pascal var ganska tidig. Du till och med glittrar lite i ögonen ser jag där. Det var härligt.
Det var basic också. Sen så satt jag och hackade in maskinkod från tidningen Hemdatorn i början på 80-talet också, som aldrig fungerade efter man hade suttit i en timme ungefär och försökt få till det. Är det så fortfarande att det aldrig fungerar när du skriver kod? Ja, det går lite bättre. Det är lite bättre, bra. Jag ska inte säga var du jobbar då. Det finns där ute. Okej, så första frågan. Vad är det här för programmeringsspråk? Tyst nu, säg ingenting. Vet ni vad det är för programmeringsspråk? COBOL kanske? Nej! Det här är ett klassiskt programmeringsspråk som heter D-Base. På 80-talet, då fanns inte Windows, det var liksom DOS och hela faderullan. Och vet ni att det här var det språket, eller den här tiden, jag vet inte, ni ser att jag är rätt gammal, va? Men det var den här tiden man pratade om fjärde generationens språk, 4GL, det var så himla hett liksom. Så det var helt otroligt. En bonusfråga då, jag vet inte, eftersom ni inte kan det här så kanske ni inte kan nummer 2 då. Microsoft hade en produkt som var i den här häralden med den här typen av språk. Vad heter den? Foxpro. Ja, 1 poäng! Bra. Ja, jag vet, det här var svårt faktiskt. Jag märker att jag är rätt gammal nu. Ingen kan Gnesta Kalle längre, eller hur Joakim? Så frågar du mig? Nej, jag kan inte Gnesta Kalle. Okej, nu kommer det att bli lite mer spännande, lite mer enkelt kanske. Så vad är det här för programmeringsspråk? Ja, det där är ju basic. Ja, men vilken basic? Jag hör någon i publiken som säger det till och med. Kassett? Nej, det här är Commodore Basic. Commodore 64, den första datorn som många av oss hade. Typiskt, jag hade Spektrum. Jaha. Basic, vad står Basic för? Kommer ni ihåg det? Nej, det minns jag inte. Basic, Att det var lätt. Ja. Beginners All Purpose Symbolic Instruction Code. Ja, jag sa ju det. Så. Ja, det var lätt. Och det här är min fråga till er. Tycker ni att Basic fortfarande är ett språk som man ska lära sig som nybörjare, tror ni? Eller finns det bättre språk för det? Peter, vad tycker du, Peter? Jag tycker det finns bättre språk. Jag tror nog att det fortfarande kan vara ett intressant språk för nybörjare, alltså för barn. Typ. Men det finns ju andra barnspråk nu som är intressanta. Jag kan inte så jättemycket om det, men jag har läst lite om det. Men dina barns kodar väl, hoppas jag? Ja, det är du faktiskt... måste ju få lön och sånt från dem sen när de börjar hyra sig. Det är ju Java i Minecraft och lite skript runt det och sånt. Ja. Jag har ju lärt mig, du och Johan Lindfors gjorde ju en session på en annan konferens, Comment-driven design. Ja, det är den jag använder mig av. Ja. Då tar man bort alla rader som inte funkar och till sist så kommer det att bygga. Precis. Joakim, förresten, hur är det med dina programmeringskunskaper? Igår när vi pratade så skröt du att du hade skrivit masken på 7 rader kod i Basic. Mm. Ja. Hur ungefär skriver... Det är ju å andra sidan 25 år sedan. Okej. Men jag har sett Joakim nu när han har börjat köra mer PowerShell, hur det har riktigt glittrat i ögonen på honom också. Så att du är på väg igen. Jag tycker det svåra är den objektorienterade modellen som infrastrukturkille. När man väl har förstått den, då släpper det. Men innan den fastnar, då är det bara teflon. En fråga, så här lite bonusfråga, eftersom vi också håller på med Microsoft. Det var ju Microsoft som populariserade Basic, men det var inte Microsoft som uppfann Basic. Den uppfanns 1964 och då tror jag Bill Gates hade fortfarande kortbyxor på sig i alla fall. Men vilken dator var den första datorn som körde Basic, persondatorn? Osborne? Nej. Den hade ingen skärm, kan jag tala om. Ingen. Just det, allt här. Den första persondatorn med 1 kilobyte, nej det var inte ens kilobyte utan var ändå mindre och knappar man matade in. Det var den som Bill Gates byggde en basic-version av. Så, okej, vad står det? 1-0? 1-0. Okej. Ja. Nu går vi till lite mer modernare språk. Så vad är det här för språk? Nummer 3. Nej, förlåt. Gå tillbaka. Gå tillbaka. Okej, ni vill inte gå tillbaka. Ja.
Jo, det här, jag måste ju få berätta om den här kodraden. Det är inte vilken kodrad som helst. Jag glömde det. Det här är en fantastisk kodrad. Det här var en kodrad som fanns i många nybörjarböcker och i många tidningar på den här tiden för Commodore 64. Och det var av anledningen här. Kör video. Den skapade alltså en labyrint bara med den här kodraden. Vilket var jättespännande helt enkelt. Att bara skriva en kodrad och få upp någonting som nästan liksom blow your mind på den tiden. Det här är ju inget 3D men ändå. Jag menar. Så att det var en superviktig kodrad och mer om den sen. Så nu över till fråga nummer 3. Vad är det här för programmeringsspråk? Oj. VB.net? Ja. Vad sa ni? Visual Basic. VB.net? Nej. Peter har rätt, det var faktiskt Visual Basic och... Ja, men det ser nu. Ja, men Open du record ser set. ju att det inte snuddar Nej, runt omkring. Så nej. står det private subform. Ja, men det är bra nära så att säga. Hur är ert förhållande till Visual Basic? Jag menar, det är ju ett språk som vi inom Microsoft-världen har. Och det är många dialekter. Vi har ju VB, vi har VBA, vi har VB-skript, vi har VB.net och allt möjligt sånt där. Robert? Jag höll på väldigt mycket med Visual Basic på klassiska ASP-tiden. Så absolut, jag har utvecklat massvis med saker. Även när man började bygga komponenter för att göra lite mer robusta. Nu börjar man nästan gråta. Ja, det var fint. Ja. Dekom var man ju ute och slirade med ett tag och det lärde man sig att låta bli också. Men absolut. Men sen .NET kom så har det varit C-sharp för min del. Peter, du kommer kanske från en liten annan bakgrund, har du antytt. VB, redan 93 då skrev jag massor med VBX-kontroller till Visual Basic 1.0. Massa såna user interface-kontroller. Jag har jobbat med VB i många år. Så det är kärlek. Ja, Visual Basic vill man liksom aldrig riktigt av med heller. Sitter den där så sitter den. Liksom. Man drömmer sub och allt möjligt sådär. Så. Nu är lite över till en modernare språk. Vi måste ju ändå vara lite moderna på något sätt. Och jag tänkte vi skulle gå över till .NET Arian heter det. Så det här är det fjärde språket och sista. Vad är det för språk? Och var lite försiktig här, säg inte så snabbt. Ser ut som Java. Men det kan det inte vara, eller? Jo, det är ju G-sharp. Jaha, ja. Ja. Det var ju vår Java-version som kom ut samtidigt egentligen med C-sharp och VB.net som sen inte fick köras vidare av olika skäl, jag vet inte riktigt, från 2005 och så. Så det här är ju helt rätt, det är G-sharp. Så att det är 2-1 till dig. Jag tänkte vi skulle ha en liten utslagningsfråga då. Det är hur många språk kan ni namnge som börjar på bokstaven C? C. C++. C-sharp. Cobol. 4. Ja, jag har inte skrivit ner dem här, men jag vet hur många det är. Ja. Nej, tar det stopp. 13. Oj. 13 språk. Och det här visar ju bara hur många språk finns det egentligen i världen. Välkomna fram förresten. Det här är Dag König och Joakim Neslander som har en liten pre-conf här. Eller inte pre-conf, för uppvärmning. Och vi pratar just nu om programmeringsspråk vi minns och vi grillar de här två herrarna här. Så sista frågan. Om ni fick lära er ett nytt programspråk snabbt, vad skulle det vara? Java. Nej, det kan jag. Jag är faktiskt intresserad av Ruby och lär mig mer om det. Jag kollar lite grann på det. Men... Okej, tack så mycket Peter och Robert. Tack. Och ett boktips från mig också.
Det ska stå Dags boktips, inte dagens boktips, hoppas jag att ni ser. Och det här är en bok om just den här kodraden från Commodore 64. Världens konstigaste titel, för den heter lika med kodraden. Men sök på 10 print och där har ni massor med diskussioner om endast den här kodraden. Över till dig. Jag jobbar med infrastruktur, som många av er kanske vet. Och jag känner direkt så att det här är en bok som så här, jag måste nästan läsa den här. En bok om en kodrad. Det är som Harry Potter ungefär. Du har ju fått en ny chef, Dag. Ja, precis. Sara menar du? Ja. Ja. Hur känns det? Ja, men det är alltid kul liksom, med någon ny som rör om i grytan och så. Men jag har ju inte lärt känna henne så mycket. Hon har ju bara varit här under hösten, knappt 8 veckor. Ja. Det har gått massa rykten på kontoret att hon har jobbat liksom på Apple. Ja, hon har jobbat på rätt mycket grejer. Har hon gjort det? Ja. Jag tycker vi kikar. Vi går raskt över på ämnet Dags nya chef. Jag vill börja med att hälsa alla välkomna som tassar in där bak. Det finns lite lediga säten där till vänster, eller till höger för en del. Och det finns lite spridda säten runt om i salen. Och jag tror vi börjar om 5 minuter. Det här är inget riktigt, utan det börjar om 5 minuter TechDays. Ja, exakt. Ja, det var viktigt för oss att säga det. Vi är nedgraderade i år till pre-show. Vi fick inte hålla någon keynote. Och det kan man ju förstå egentligen när man ser oss. Jag har en tidning här. Det här är Dags nya chef. Hon är då med på senaste numret av Veckans Affärer. Jag tycker det ser ut som en poster för Charlies änglar eller något sånt. Lite så är det. Ja. Jag skulle inte bråka med dem där. Och då tycker man så här, jag har också kollat lite på, den här tidningen handlar om tjejer som vågar tackla våran industris viktigaste utmaning. Väldigt läsvärd artikel faktiskt. Men jag har kollat runt lite för det är inte så kul Veckans Affärer. Det är liksom inte sanningen. Vi vet alla att det som händer, vart det händer, det är liksom sociala medier. Det är det nya svarta. Så jag har, och det här är ju nackdelen med sociala medier, man kan göra ganska mycket research. Jag har kollat lite. Det här då från Instagram. Ni ser direkt. Fot, nagellack. Men det som är en dead giveaway här, det är alltså tidningen Windows 8, Tricks, Fixes and Apps. Hur många läste den på semestern? Jag tycker det är bara som Saras hand som är uppe där, det är alltså ni får skärpa till er. Jag tycker det känns som en sån här fotostatkopia av en bok, tycker jag snarare. Kan man kalla att det här är istället för selfie en bookie? Ja, det är en bookie. Ja, den nya grejen att ta och med i Star Wars bok och hade de Wookiees, och det är en helt annan grej. Okay, men det man ser här som jag tycker är fascinerande, det är att det är en sån här. En fysisk kopia. Va? Ja. Med oändligt batteritid? Exakt, väldigt bra. Sen kollade jag vidare, det här är ju Instagram, jag kollade det här på Facebook. Och då ser ni, det första man noterar, det är att vinglaset är bortklippt. För bilden lutar som fan. Det måste ha varit vin inblandat. Men det som är coolt här är, det står i texten som ni inte ser. Testar min nya Nokia Lumia. Vilken kamera? Och så avslutar hon med mys på landet. Alltså vem myser utan vin? Ingen gör det. Sen kollade jag på LinkedIn. Hur många här har en LinkedIn-profil? Lås dem. Kolla längst ner. Det där är inte en Microsoft-logga, det ser man direkt. Och lite högre upp, då kommer en Nokia-logga. Katastrofalt. Sen gjorde jag lite mer research. 1999 blev Sara utsedd till årets mäktigaste kvinna. 2009 blev jag utsedd till årets IT-konsult. Jag känner att min titel, den är körd. Så du mäktigaste eller märkligaste kvinna? Mäktigaste. Jag hörde inte. Ja. Men vi är lite nyfikna, så vi kollade också med Jonas, vår vd, vad han tycker om Sara. Dags nya chef är superduktig, ger aldrig upp, jagar mig hela tiden. Som jag sa förut, tar alltid det externa perspektivet och får alltid kundens talan i alla situationer.
Så Dags nya chefer, mycket energi, mycket vilja, mycket passion och tänker alltid kund först. Tackar vi Jonas för. Med det tycker jag att vi hälsar Sara välkommen upp på scenen. Tack. Välkommen Sara. Tack ska du ha. Vilken introduktion. Ja, du tänker direkt åka hem och låsa dina profiler misstänker jag. Ja, det känns ju som det. Det känns lite obehagligt här, men det hade kunnat varit värre. Du var ganska Ja, det hade snäll varit kunnat ändå. vara. Ja, vi försökte vara lite snälla. Ja, tack. Du är ju Sara, Dags nya chef så det är jobbigt Ja, för honom. precis. Du Sara, nu när jag har det här, skulle du kunna prata lite om min lön? Dag, inte visste jag att du var så aggressiv. Jag men uppfattar dig som en mjuk kille. Jag gillar det. Ska tänka på det. Okej. Du, det här med Apple. Ja. Vad gjorde du på Apple? Du, där for jag land och rike runt och slet bildäck. Jag sålde. Ja. Sålde som tusan. Och de här bildäcken tog det raskt sen och vidare till Nokia. Ja, det Ja. gjorde de ju. Vad var din roll på Nokia? Ja, jag kom ju in då efter att bildäcken försvunnit från Nokia. Där jobbade jag också med försäljning och jag slet bildäck och sen så fick jag också förmånen att vara ansvarig för Nokias försäljning i Skandinavien. Och hur gick det? Du, det gick lysande. Vi sopade banan med Ericsson, Ja. eller Son Ericsson som det hette då, så det var Ja. härligt. Ja. Och på Microsoft, vad är din roll hos oss, förutom att vara Dags nya chef? Ja, och det är faktiskt det viktigaste. En stor förmån. En fantastisk medarbetare. Jag är ansvarig för ett område som heter Developer Experience. Och jag får öva på min elevator pitch där. Jag har ju lite konstiga förkortningar. Men det handlar om att se till att det finns appar och mjukvara i allt från molntjänster ner till alla olika typer av mobila enheter. Ja. Och då har vi samlats här idag samlats i här, 2 dagar på TechDays 2014. Ja. Vad är det bästa med TechDays? Det bästa är att få möjlighet att få träffa alla människor här och att vi tillsammans får lära oss av varandra att diskutera, prata, umgås och inte minst festa lite grann ikväll också. Det tycker En enda stor härlig familj. Då tycker jag vi sparkar igång TechDays, så scenen är din, Sara. Tack. Ska du ha. Wow! God morgon! God morgon allihop! Det är härligt att se så många här och ni ska vara varmt välkomna hit. Det är nästan i princip fullt kan jag se och vi är faktiskt uppåt 1500 personer i det här rummet och det känns som en stor fotbollsplan här. Och jag har ju fått glädjen att inleda det här eventet som vi hoppas ni håller med oss om är IT-branschens kanske största och viktigaste event i Sverige. Och innan ni ska få möta våra jättespännande talare här idag, Mary Jo Foley och Albert Shum, så vill jag berätta lite grann för er om våra tankar och planer, vår syn på världen och framförallt diskutera hur vi tillsammans kan påverka framtiden. Och det är ju det som är temat för de här dagarna. Shaping the future. Och som med all tydlighet framgick här när vi pratar på scenen så är ju jag ganska ny här i bolaget. Och när jag började så var jag jättenyfiken på er, vad ni egentligen tycker och tänker om Microsoft. Så jag började först fråga runt mina kollegor och jag läste undersökningar och det var då jag förstod att Microsoft har världsmästerskap i att göra undersökningar. För det fanns det väldigt många av. Och jag fick också möjligheten att träffa några av er för att fråga vad ni tycker. Och jag ser att det inte bara är IDG som tycker utan ni tycker också väldigt mycket om oss. Och det här är bara ett axplock av vad ni tycker.
Det är både ris och ros som ni ser. Mycket i Windows 8 som man inte gillar. Vad tog startmenyn vägen och så vidare. Krångligt med licenser. Ni gillar inte det sättet som vi lanserar Windows 8 på. Stängt operativsystem och så vidare. Men det finns också en del ros där ni faktiskt tycker att vi blir bättre, ett öppnare bolag. Och för mig och för oss på Microsoft så är det vår absolut viktigaste ambition att få till ett ännu bättre samarbete med er. Och det är ju en jättespännande tid vi har nu. Det är väldigt, väldigt mycket som händer på Microsoft. Och jag känner att det går i rätt riktning. Och det var mycket det som fick mig att börja på Microsoft nu. Men framförallt få förmånen att få jobba med er. Alla ni här, IT-professionella, IT-chefer och utvecklare. Alla ni som ligger i teknikens framkant och som är med och bygger och skapar fantastiska lösningar. Om vi bara går 9 månader tillbaka, då fick vi en ny CEO och Satya Nadella tog över efter Steve Ballmer. Och tittar man vad som har hänt under bara de här 9 månaderna så är det faktiskt ganska häftigt. Och bara de här senaste 3 veckorna så bara dundrar det ner det ena announcementet efter det andra som nästan är lite omtumlande att ta in även för oss som jobbar på Microsoft. Det blir tunga nya saker. En av de första sakerna som Satya Nadella gjorde efter att han tillträtt som CEO var att samla ihop de här siloproduktorganisationerna, jag vet inte om det var 5, 6 eller 7, till en så att vi fick en harmonisering i produktportföljen. Ett väldigt viktigt beslut har det visat sig. Vi har också blivit ett hårdvaruföretag. Och ju gått och köpt min gamla arbetsgivare Nokia. Så det känns bra att vara tillbaka igen. Kollegorna kommer snart in på kontoret faktiskt. Och därmed har vi fått in den mobila kompetensen i bolaget. Och vi har ju alla de härliga Lumia-produkterna som kommer ut en efter en. Och nu snart kommer Lamina också. Vi har den fantastiska produkten Surface Pro 3. Jag bara älskar den. Vi har Xbox One som har sålt slut, inte minst i Sverige såldes det slut på hyllorna på nolltid. Vi har Microsoft Band, var det handkloven eller vad det stod, en fantastisk produkt som kom ut på 3 plattformar samtidigt och däribland också Windows. Vi är en utmanare på det mobila området, det ska vi inte sticka under stol med. Men det som är roligt att se är att marknadsandelarna ökar och faktiskt i Europa så är det hela 5 marknader där vi har nått gränsen 15% marknadsandel. Vi är inte där i Sverige igen, men det kan gå fort, det har jag sett och det ska det göra så att vi är på väg i rätt riktning. Men framförallt så visar allt det här på att vi tar det här med innovation på allvar. Och vi är bara i början på det här området så det kommer att se väldigt mycket mer här. Någonting som jag tycker är väldigt roligt som svensk, det var när vi gick och köpte Mojang med det fantastiska spelet Minecraft. Och det som gör det så häftigt med Minecraft är att det är lika mycket tjejer som killar som spelare. Och på så sätt så når vi också en ny, yngre community som alla spelar Minecraft. Och för oss så känns det jätteviktigt att förvalta hela det här communityt. Och sen är det också häftigt att man faktiskt bygger någonting, man skapar någonting med Minecraft. Till skillnad från en hel del andra spel där man mer skjuter sönder saker. Vi är ett mycket öppnare bolag idag än vad vi var förut. Och det finns massor med exempel på det. Vi har nya Office-appar på iPhone och iPad som kom ut här som vi annonserade bara för några veckor sedan. Vi har en preview på Android. Man kan köra Azure och Java på Java och Linux på ett bra sätt. Vi gjorde .NET till open source som kan köras inte bara på Windows utan också på Mac OS X och på Linux. Slutligen så har vi Windows 10 som ju är på gång och det ska ni få lära er väldigt mycket mer om här idag. Det finns ett antal stora megatrender i världen. Megatrender som påverkar våra liv, som påverkar hur vi arbetar. Och vi har valt att fokusera på 5 av de här stora megatrenderna. 73% av Sveriges befolkning har idag
en smart mobiltelefon. Alla har väl någon mobiltelefon, men en smart. Och det tar oss till en ledande ställning i världen. Och faktiskt hela 84% av barnfamiljerna har en tablet. Och där tror jag vi är många som känner igen oss där. Så vad det handlar om idag är inte en mobil per person, utan det handlar om att vi faktiskt har många olika enheter. Och för oss som skapar lösningar så är det viktigt att vi sätter människan i centrum, levererar rätt information till rätt person i rätt kontext. Och alla de här upplevelserna som man får på sin mobila enhet, i naturen, i vardagsrummet, i konferensrummet och så vidare, blir möjliga genom kraften i molnet. Och det här är ett viktigt fokusområde för oss, molnet. Och jag vågar påstå att Microsoft är den mest kompletta molnleverantören på hela marknaden. Det finns ingen annan som kan erbjuda det vi kallar för hyperscale. Vi har publikt, privat och hybridmoln. Vi har idag 19 datacenter runt om i världen. Kan nämna att Amazon har 11 och Google har 6. Vi växer jättesnabbt på det här området med mer än 300% för närvarande. Så att molnet är mycket viktigt för oss. Vi har den sociala integrationen vi ser i hela samhället och inte minst ser vi den på jobbet. Och här är en imponerande portfölj med Lync och Yammer, Office 365, Skype och så vidare. Och så vidare. För mig var det första gången jag kom i kontakt med Yammer när jag började på Microsoft. Och det är en jättehäftig produkt. Fantastiskt. Kunna vara social också på jobbet. Kunna skapa och göra saker tillsammans som ett komplement till Lync och till mail och till telefonen. Sen har vi big data. Och för oss handlar det om att konvertera data till information, till kunskap som blir till beslut genom Power BI. Vi har också Internet of Things som är ett väldigt strategiskt område för oss. Och så viktigt att det förtjänar en egen stream här imorgon. Så att alla de här megatrenderna fokuserar vi på. Och av de här 5, vi har också säkerheten i botten, så är det 2 av dem som kommer först för oss. Och i vår vision så har vi valt att kalla det enligt följande Mobile First och Cloud First. Och då kan ni säkert undra, hur kan 2 saker gå först? Jo, men det kan det ju eftersom de går hand i hand. Och de är så tätt sammankopplade. Så att vår vision handlar om att vi är ett produktivitetsföretag och ett plattformsföretag i en Mobile First och Cloud First-värld. Och vad betyder då produktivitet för oss? För det här ligger oss väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Jo, det handlar om att vi vill se till att varje människa och varje organisation ska kunna skapa och ska kunna göra mer. Det är det handlar om. Och det handlar inte om att lasta på folk mer, för det kan ju låta lite tråkigt det här med ökad produktivitet, utan det handlar om att förenkla för människan. Och det här med produktiviteten är också för oss i vår vision väldigt mycket i relation till er som vi jobbar med för att vi tillsammans ska kunna skapa de här lösningarna. De här lösningarna, och där är ju faktiskt inte tekniken som är begränsningen, utan det är ju människan och vad människan kan ta in. Och det är därför det måste komma i centrum för alla de lösningar som vi utvecklar. Och därför så behöver vi ta fram lösningar som verkligen är sociala, som är mänskliga, som är mobila, som är naturliga, som är intelligenta. Allt det här ska leda. Vi behöver ha lösningar där vi sätter användaren i centrum, där vi sätter kunden i centrum. Det får vi aldrig någonsin glömma bort. Och hela det här området kommer Albert Shum att berätta väldigt mycket om för er hur vi tänker. Utöver att vi är ett produktivitetsföretag så är vi också ett plattformsföretag. Och jag vågar påstå att det finns absolut ingen som har en lika komplett plattform som vi har. Vi har cloud, vi har servrar, vi har PC, vi har tablets, vi har Internet of Things, vi har Xbox. Det finns ingen annan som har lika mycket som vi har. Och det som är så fint är att när ni utvecklar på den här plattformen så kan ni börja precis vad ni vill. Och ett exempel på det här är ju Windows 10.
Windows 10, som ju vi har lärt vår läxa från Windows 8, för här kan ni vara med och påverka. Och koden är inte klar, den är ute i över 1 miljon ex. Vi vill ha feedback kontinuerligt, vi får feedback. Något annat som vi också har lärt oss av är att steget blev för stort från Windows 7 till Windows 8. Startmenyn försvann och så vidare. Så den är tillbaka nu, startmenyn. Och vi gör det mycket mer likt Windows 7. Och det som är bra med det här är ju att då blir steget mycket kortare. För basen av våra användare ligger idag på Windows 7 och vi behöver flytta upp dem till Windows 10 för att då kan vi få massor med nya fördelar. Och alla de här fördelarna har vi valt att sammanfatta med en enda stor etta. Så det blir enkelt att lära sig. Vad betyder det här då? Jo, det betyder att vi har en applikationsplattform. Så vi utvecklar en gång, oavsett om det är för tablets, för PC, för phone. Och så vidare. En enda gång utvecklar vi en universal app. Och det här gör att det blir en upplevelse oavsett plattform. Oavsett om det är någon skärm eller det anpassar sig om det är en 80-tums skärm eller om det är någon device vi styr med rörelser eller vad det nu kan vara. Så en upplevelse. Och sen har vi också en store, mycket skönare, ladda upp en gång, uppdatera en gång. Och för er som vill ha en privat upplevelse eller privaten inom ert företag så finns det möjlighet att skapa en egen privat store men fortfarande en gemensam store. Vi har också en installation där vi har valt att göra automatiska uppdateringar. Och sen har vi något så fint som heter Identity-Based Communication. Och det gör att när du får en ny maskin, oavsett om du hämtar den på Eleganten eller hos vaktmästaren på kontoret, så kan du packa upp den, logga in med ditt företagskonto och direkt få din IT-image. Mycket, mycket smidigt. Och framförallt, igen, kan inte nog understryka, så är säkerheten väldigt central här också för oss. Vad betyder nu alla de här ettorna? Jo, det betyder att det finns en möjlighet för oss. Det finns en möjlighet till en jättemarknad att flytta alla Windows 7, Windows 8, 8.1 upp till Windows 10. Och på så sätt så kan vi nå hundratals miljoner användare där ute. Marknaden blir mycket större och det motiverar mycket mer för er att utveckla på vår plattform. Mycket, mycket större marknad. Det som är bra nu när ni jobbar med oss är att ni kan använda det som ni vill, det som ni kan och att er investering alltid ska vara värdefull. Så att oavsett vilken miljö du jobbar i så kan du jobba med oss. .NET, Azure, Visual Studio, iOS, Java och så vidare. Ni kan jobba med oss. Ta Azure som exempel. Du kan vara Java-programmerare, du kan vara Linux-nörd, du kan vara .NET-junkie, du kan vara iCloud-fantast, you name it. Du kan mixa dina behov och dina kunskaper precis som du vill här. En annan superspännande produkt för utveckling är ju Office 365. Och här har du möjlighet att utveckla, skapa integrerade lösningar som blir väldigt, väldigt bra för användaren, för kunden. Och allt är API här. Allt är API. Kalender, Exchange och så vidare. Allting är API. Så att väldigt, väldigt bra lösning att kunna utveckla på. Där har vi det. För oss så handlar det om att se till att ni så effektivt som möjligt kan gå från er idé till att rulla ut på den plattform ni önskar. Oavsett om det är på iOS, på Android eller om ni väljer att landa på Windows-plattform där vi nu har universella appar. Här är helt upp till er. Och för oss, många av er väljer att börja med att utveckla med Visual Studio. Vi kommer med flera olika nya versioner här också som ni kanske såg att vi annonserade förra veckan. Och för oss handlar det om att det ska bli så enkelt som möjligt för er att gå igenom alla de här faserna i er utveckling med de krav som ställs från era kunder, som ställs ifrån ert företag. Så att ni kan gå från idé till färdig app så snabbt som möjligt. Och det, mina vänner, det är det som är produktivitet för oss. Och nu tänkte jag att vi skulle titta på några exempel på några jättehäftiga appar som snart kommer ut på marknaden. Det är 3 stycken jag ska visa och alla är hostade på Azure. Den första är en lösning ifrån Pick It Me. Och Pick It Me
det här är en bildtjänst som gör det möjligt för att få fram bilder lagligt, märk väl, inga stölder, precis när du behöver, till exempel när du ska göra din PowerPoint. Och de hämtar man från en bildbank där både amatörer och professionella fotografer kan ladda upp sina bilder. Och nu kommer en ny jättesnygg integrerad Office 365-app som gör att du kan få informationen och bilderna precis där du behöver. Lite social integration och annat kul också. En annan ny app som är på väg också, hostad på Azure, är View My Box som har gjorts av AddEmotion. Och det här är en intuitiv molntjänst med gränssnitt för att se var ens paket befinner sig någonstans. Och det här kopplar ihop flera olika delar i värdekedjan så man kan se om det är försenat eller vad det nu är. Det här är inte bara en B2C-lösning utan det här är också en B2B-lösning som till exempel stora kedjor som Stadium använder. Slutligen så har vi miljöappen som jag personligen kommer att testa snart. Och det är från Enerfy och med hjälp av den här appen så kopplar du ihop din WinPhone genom Bluetooth med en liten låda i bilen och den kan mäta bilens alla rörelser så att du kan köra så energisnålt som möjligt och tävla mot dina vänner. Det här var 3 exempel men det kommer massor med nya spännande Windows-appar här under hösten. Avslutningsvis här nu så hade jag tänkt att vi ska titta lite grann på lite av det här som jag har pratat om. Ni ska få se en demo faktiskt, eller vi ska genomföra en demo. Och för att genomföra den här demon så kommer jag be om lite hjälp. Så att jag skulle vilja kalla upp min demoassistent, tillika min chef, Jonas Persson på scenen. Tack. Då är det första som händer det att min maskin här säger restarting. Det är inte bra för en demo. Men i alla fall, vi provar. Det är en viss speciell känsla att stå här inför ungefär 1000 människor eller 1400 personer och göra en demo på pre-beta-kod. Jag skämtar inte, min maskin startar om det. Det är en viss känsla. Och speciellt om man gör det på kod som man vet med 100% sannolikhet kommer att trilla av pinn och gå sönder. Och den här gången gjorde det redan innan jag kom upp på scenen. Jonas Persson heter jag, är vd på Microsoft och jag har sett fram emot den här dagen jättemycket under 1 års tid. Det roligaste jag vet att göra är att hålla på med teknik. Teknik är det bästa jag vet. Skulle jag få välja fritt så skulle jag sitta hemma i min källare varje dag och bara koda, hålla på med teknik och installera och göra olika saker. Så jag har bett om att få vara på scenen idag och göra en demo. Och göra en demo av Windows 10 och av Azure. Och kommer göra det ungefär 10 minuter. Och förhoppningsvis får hela maskinen bota dem. Men jag tänkte i alla fall börja och se vad vi kan visa. Så vi tar maskin nummer 1. Då har vi där. Windows 10 först. Windows 10 är, som Sara sa, det är ett steg framåt, ett stort steg framåt för oss. Och det är mycket baserat på den feedbacken som ni har gett till oss. Och det var att Windows 8 var väldigt mycket touch first. Inte touch only, men det var touch first. Och vi fick feedbacken att de som har keyboard och mus eller keyboard och mouse först tyckte inte kanske att det var den mest optimala upplevelsen. Att det fanns en del jobb för oss att göra på Windows 10. Så vad vi gjort det är att vi har börjat med att försöka plocka tillbaka till det som Sara sa, startmenyn som är den första. Så det vi har gjort från Windows 7 egentligen är att tagit tillbaka startmenyn men försökt att kombinera det med det dynamiska från den moderna startskärmen. Så på vänster sida här så har jag dokument, bilder, PC settings, all apps. Jag har det som jag känner igen med Windows 7, precis som jag brukar göra. Och på höger sida här så har jag mina moderna appar. Och de moderna apparna här, då försöker vi då behålla det som är väldigt bra. Det som är bra med Windows 8, det är just dynamiken. Det är live tiles som man kan ställa om storlekar och sådana saker. Och precis som Windows 7 så kan jag då klicka här och välja search. Sådär. Och så får jag upp både på internet och jag får upp applikationer. I det här fallet så sökte jag efter NeoWin. Och jag kan välja höger musknapp och välja pin to start. Och sen kan jag gå upp här, startmenyn igen och då dyker NeoWin upp på det sättet. Och här kan jag då igen välja att göra resize till en mindre
Och jag kan välja att flytta om olika saker på det här sättet och konfigurera min startmeny precis som jag vill. Men jag bibehåller fortfarande det som jag känner igen då med Windows 7. Jag kan också välja då, förutom att söka här, vilket jag är van vid, att också trycka på sökknappen här nere. Och då dyker det upp sök här. Då kan jag söka på samma sätt. Den ger mig också internetsökningar och sådana saker. Men jag kan välja vilket som jag vill då. Den andra biten som vi jobbade mycket på, det var att vi hade den här visionen, vilket jag tycker är jättebra, det är att en modern applikation ska vara fullskärm. Den ska vara vacker, cool, häftig, väldesignad och för det så måste den vara fullskärm. Och det fick vi en del feedback på. Att folk ville att man skulle kunna köra resize på olika typer av applikationer. Så börja här nu att starta till exempel, jag kan ta väderappen för Norrviken idag. Jag läste precis att vi har 0 soltimmar hittills. Och vi kommer att ha 0 soltimmar 10 dagar framgent. Så jag tänkte börja med väderappen. Här har vi den nästan full skärm. Det vi ser här uppe då, det är att vi ser att vi kan stänga den, vi kan göra resize på den, vi kan minimera den. Och vi kan också här uppe helt enkelt ha appkommandon här uppe. Förut var vi tvungna att göra en swipe från höger för att få upp settings. Men nu kan jag välja att göra det här uppe. Jag kan också välja att göra så här. Att göra en resize på den på det sättet. Jag kan också göra så här. Så att jag kan helt enkelt skapa den storlek jag vill på en modern app. Och det är någonting som våra slutanvändare har frågat efter. För de är vana vid det här fönstersystemet då i Windows. Jag kan minimera den. Öppna upp nyhetsappen här. Gör på det här sättet. Och starta den där. Och samma sätt. Minimera den så. Och det som är lite intressant nu är att vi har gjort en ny version av Snap. Snap är när man drar någonting till sidan och sen så kan man möjlighet att fästa den på ena hållet. Så om jag drar den hitåt och gör så där och släpper. Ska vi se om jag kan göra det. Så där. Då får jag upp här på vänster sida förslag på vilka andra applikationer som jag kan göra Snap på. Och i det här fallet så har jag 3 stycken här. Så jag kan välja till exempel att ta den där och då dyker det upp där. Jag kan till och med kvadruppelsnappa saker. Så att här får jag förslag på ytterligare 2. Så jag kan ha 4 stycken fönster som egentligen är snappade i en rektangel på det sättet. Så vi har gjort snapping mycket enklare då i Windows 10 i Preview. En sak till som vi har gjort, som vi har fått feedback på, det är att vi vill ha en task view, som det heter, som är lite enklare. Och här nere då, längst ner till vänster, så har jag då virtuella skrivbord. Jag kan klicka här och det första jag ser längst upp, det är en lista av de applikationer jag har öppet. Så jag kan växla mellan Explorern och jag kan växla mellan nyheter och väder, de moderna apparna som jag har. Men jag kan också här nere välja Add Desktop på det sättet. Och så kan jag lägga till ett nytt skrivbord. Och där kan jag då starta någon form av applikation, så här. Och går jag tillbaks till Task View här så ser jag att jag kan hoppa mellan den och hoppa mellan mina andra skrivbord. Så jag kan lägga upp ett antal olika skrivbord med olika typer av applikationer. Jag kan själv, jag lovar. Det är bara att jag är fullt upptagen med att dema. Fixar du det Simon eller? Ja, det är lika bra det. Så får vi se om du kommer till kontoret imorgon eller? Det här är helt ljuvligt. Simon, jag kan de här grejerna själv. Jag gillar teknik och vi har haft superbra demos med moderna appar och sen skriver jag upp här så håller den på att de startar om helt enkelt. Den installerar om Windows. Det är det som är med Preview. Vi visste att det skulle gå fel från början. I alla fall, då har ni sett den biten med Task Views och de här olika applikationerna. Någonting som jag gillar väldigt mycket också så är det Explorern. Vi har Explorern här och vi ser här att längst upp så har vi någonting i Home här. Så ser vi att vi har frequently used folders som dyker upp. Alltså det är de mappar som vi brukar använda ganska ofta. Det dyker också upp recent files. Så är det de senaste filerna som jag har använt. Det här är en misslyckad bild på en selfie. Men jag kan omedelbart se vilka filer och vilka mappar som jag brukar arbeta med. Någonting som också är lite finurligt är att vi har någonting som heter share contracts i Windows 8. Och i Windows 10 så har vi utökat det. Så vill jag dela till exempel hälsodeklarationen från Vässarö så väljer jag share. Och sen har vi då ett share contract där vi hoppar ut och kan dela den här då med en mailapplikation eller Health Vault eller vilka andra typer av moderna appar som stödjer share contracts. Så vi har jobbat mycket med Explorern också. Det är fortfarande early days i arbetet med det. Men vi försöker göra saker och ting mer produktivt. Jag kan också välja att pinna olika typer av, som ni ser lilla häftstiftet här, de sakerna som jag jobbar mer med, så kan jag välja att pinna de typerna av mapparna.
Går jag då vidare så kan jag titta här en sak till som jag vill visa och det är notifications. Här nere så har vi Notification Center. Och Notification Center är ett ställe där vi får notifieringar, nya e-mails, links, vad nu kan vara för någonting. Och trycker här så kommer ni se ett fel, säkert från SkyDrive. Men där är ett samlat ställe där vi kan få notifications. Och det är ungefär som jag har från Windows Phone, den nya. Att när vi drar från toppen neråt så kommer vi se våra notifications. Vi har samlat det på ett ställe och det är fortfarande någonting som vi jobbar på. Som kommer bli finare och snyggare allt eftersom. Så summa summarum med Windows 10. Och det är fortfarande som jag sa, early days. Vi jobbar på hur den här startmenyn och startskärmen, hur de kan glida över i varandra beroende på vilken typ av device jag har. Så har jag en Surface Pro med tangentbord så har jag startmenyn. Om jag tar bort det och kör touch så glider det över i startskärmen och vi jobbar på någonting som kallas för Continuum, som egentligen är ett kodnamn för hur man känner av vilket gränssnitt som behövs för vilket tillfälle. Vi har task views, vi har uppdaterad Explorer, vi har notification centers, också OneDrive helt integrerat i operativsystemet. Så det är Windows 8. Nu är Simon på applying PC settings 61%. Så att jag tror inte han klarar det här i och med att jag har 51 sekunder kvar på demon. Men det vi tänkte dema, och jag kommer visa bara lite grann, det är den andra delen i ekvationen. Och det är Azure. Vi har Windows, vi har Azure, vi har Office 365. Och i Azure så har vi en hel del riktigt bra nya tekniker. Till exempel för att stödja ett scenario med hybrid connections. Så om jag vill skriva en modern applikation som jag använder på min PC när jag är ute och far. Jag är inte på företagets nätverk. Och sen vill jag helt enkelt logga in på företagsnätverket eller hämta data från en SQL-server, kunddata i ett dataset till exempel. Då kan jag med hjälp av Azure hosta en webbsite där jag bygger mitt API. Det API-et pratar med min företagsdatabas via någonting som heter Hybrid Connections. Hybrid Connections gör att man behöver inte konfigurera om nätverk eller portar eller sådana typer av saker. Utan den sköter kommunikationen internt på ert nätverk via någonting som heter Hybrid Connection Manager. Som man installerar egentligen på den SQL-server som finns där. Det gör att jag kan bygga en app, ställa en fråga in till det lokala nätverket, hämta data från ett dataset och returnera igen. Jag tänkte superkort, och jag vet att jag bara har 20 sekunder kvar, visa den nya portalen i Azure. Som också är beta. Vi loggar in där. Och så är det Simons lösenord som är 45D31. Nej, förlåt. CA45. Det här är priset, Simon. Hör ni det? CA45D31. Det är hans Outlook-lösenord. Jag är inte arg på dig, Simon. Vi visste att det inte skulle gå. Så det här är nya Azure-portalen. Den nya, och den är preview, så den kommer trilla upp in. Azure underneath kommer inte göra det. Men här ser jag då, runt om i världen, här är statusen på Azure Health. Här har jag olika typer marketplace, jag kan titta på min billing, jag kan ge feedback. Jag kan också välja att gå in under browse. Och här kan jag då titta på mina tjänster. Så här är de tidiga tjänsterna jag använt. Eller de som är senast använda. Jag kan gå ner och titta på mina websites. Och här har jag 2 stycken websites som jag har skapat på Azure. Och en av dem är TechDays demo API. Så jag har byggt ett API som sitter då på den här Azure-webbsiten. Och den kan då välja att pinna på det sättet till mitt start på det. Och då finns den här. Och klickar jag då på den här webbsajten som finns här med mitt API så får jag grundläggande information. Jag ser att den är up and running. Jag ser vilka connections, jag ser fel. Jag ser lite olika saker. Just nu har jag inga fel. Så nu monitorerar jag den tjänsten. Tittar jag då på Hybrid Connections och ger mig 2 minuter till. Ska vi se. Är det Manage Azure? Vi ska gå tillbaka dit. Ska gå tillbaka dit. Vilken är URLen, Simon, till gamla portalen? Manage, va? Förlåt, Windows Azure. Gör vi sådär. Där har vi den.
så laddar vi då den nuvarande portalen. För den jag visar här, det är den preview av den nya portalen i Azure. Och den jag har här, det är den andra portalen, den som finns då idag. Och vad jag kan göra då är att jag hade min webbsite med mitt API. Och här kan jag då gå ner och titta på min TechDays demo. Så går jag ner där. Och där kan jag då titta på min Active Directory. Där jag använder då för att autentisera användare som är ute och far. Som ska använda det här API som sitter i Azure. Och då kan jag titta där. Så kan jag klicka på min applikation där. Och så kan jag klicka på Applications. Och där har jag min applikation, den som ska koppla upp sig mot företagsdatabasen. Jag klickar på den här. Och titta, nu är du uppe och kör. Vad bra Simon, det är lite sent men det är tack i alla fall. Så kan jag välja konfigurera. Och här ser jag då, nu kan jag konfigurera Active Directory, alltså hur man autentiserar användaren via den här applikationen. Jag kan ge det ett namn, jag kan ge det ett client ID, redirect URLs. Och här nere ska jag då ge permissions, eller egentligen rättigheter för den här applikationen att använda andra saker. Så Azure Active Directory, det är det stället vi använder för att autentisera användare och ge rättigheter för den här applikationen. Går jag tillbaka hit då, så vad jag kan göra då, det är att nu vill jag skapa den här hybrid connections in på det här nätverket, på företagsnätverket. Då tittar jag på min maskin här, jag klickar på hybrid connections. Jag går där. Och sen ska den ladda. Och det jag gör nu är att jag skapar den här kontakten mellan API som sitter på webbtjänsten till min lokala SQL-server inne på mitt företagsnätverk. Då kan jag välja att lägga till en applikation, men det har jag redan gjort här. Och då kan jag titta, då finns den här. Och sen kan jag ta och se att den är instansierad så den här kommunikationen finns. Jag kan också välja att trycka här nere som är on-premises setup. Vilket betyder att installera den här agenten på min lokala SQL-server som gör att jag kan prata via det här API-et på min webbsite till min applikation, den här Contosa-applikationen. Så här sätter jag upp min hybrid connections. Och går jag tillbaka då till portalen, preview, så kan jag titta lite längre ner och då ser jag att jag har en hybrid connection som lever för min applikation som pratar inne på nätet. Klickar jag där så ser jag att förhoppningsvis att den lever. Då ser jag att här har vi en on-prem databas som är connected med min SQL-server inne på mitt företagsnätverk. Jag kan titta vidare och sen ser jag då att jag har en listener setup. Jag kan hantera den här hybrid connection i min portal. Så igen, superenkelt med Azure Active Directory, webbsite med ett API som jag designar, hybrid connections och agenten som jag kör internt på nätverket att skapa den här kontakten hela vägen in. Och den sista biten jag skulle visa är Visual Studio. Som utvecklare då kan jag starta mitt projekt, jag kan titta på min webbconfig-fil, jag kan titta på vilket servernamn det är som jag arbetar med i Visual Studio och jag kan arbeta med det lokala servernamnet ungefär som jag vore inne på företagets nätverk. Så kan jag använda den typen av namn när jag programmerar och gör mitt API på en webbtjänst. Så att jag opererar precis som vanligt som jag satt inne på företagets nätverk. Så allting det här gör Azure Hybrid Connections och Hybrid Manager möjligt att bygga den typen av applikationer. Men det, bara kort demo. Jag visste att det skulle bli lite sån här raj-raj. Tycker att du klarar det jättebra i alla fall Simon. Så att bara en försmak av vad det gäller med Windows 10 och vad det gäller med Azure Hybrid Connections och nya portalerna. Men nu tänkte jag switcha till engelska lite grann. I'll switch to English and I want to invite somebody on stage who's actually is responsible for the design of operating systems and UI experience. And he's the chief of design at Microsoft, and he's done that since year 2007. And before that, he came from Nike Innovation Lab. Albert Shum, please welcome him on stage. Hey. Thank you. Great. Thank you, Jonas. Wow, this is great. This is amazing. I'm really happy to be here. I want to thank the Sweden team for inviting me, Dan, Wei, Anna. When I first got the invite, I was kind of like, wow, you really want me? You sure? Because I usually go to a design conference and I usually talk more about design. But in some ways, I think what I was really excited about, once I heard about the theme,
of shaping the future, I think that's what I get really excited at. In some, like design, it's not just about making things look great, making sure it's good, but also how do we look at the future? How do we make sure the future is good? And I think that's where design, technology, business, we all need to come together to help shape that future. So today I want to share with you some of the thinking that we've had on team, but more importantly, it's more of a conversation that I want to start. And please continue that conversation. I'm at Shum Design. Send me your thoughts and look at this as an invitation for us to talk. So with that said, I get to work on some fun things. Our team, we work on, just recently we came all together to make sure that the things that we create actually works together for the customer, but also it comes together as a family. So we work on things like phone, PC, tablets, but also things like Xbox, PPI, and even new devices that's emerging. So what's really important for us is making sure that when we design, we look at it holistically. We look at it as not just a more products that we're making, that we're actually thinking about what's appropriate, how do we actually design it. And we have a team of, just like probably like in your studio or in your office, where we have really passionate people that want to make great products. We have visual designers, interaction designers, motion designers, and not just designers, we work with developers, integrators, and the quality team to make sure all the experiences that we create comes together, not just holistically, like I said, but really as a family. And as a team, we get to work on fun things, but also we like to have fun. And it is one of the joys of my job is to work with great people on a team thinking about the future, but also I think making products that, well, we just want to use ourselves. So that's always great. And in terms of making products, we also try to make products that represents what we believe in. And we were fortunate 4 years ago to actually have that chance to bring about a new design language at Microsoft. And that language, hopefully you start to see even more today in all our products, really helped set this new idea forward, that design can really change literally the face of our product, but also bring about new meaning to our products, to shift away from the old metaphors or just create new ways for new interaction. So I think that's the power of design and the things that we do. The other part I think for us we think a lot about is how do we think about the future? When we shape the future and we have amazing technology today, you know, you talk about IoT, there's going to be some great session. We talked about the cloud, we talked about mobile, and there's disruptive technologies like software as a service, a lot of amazing technology, but where does it go? What does it mean? I think that's the question we always ask ourselves. And it's something that, that when you do it, you kind of, and this is kind of hard, there's not a right answer. It is really about how do you get to the answer, how do you actually approach it. So for me, I usually try to step back and look at, hey, where do we come from before we decide where do we want to go. So I think that's a really key about shaping the future is really thinking about where does it come and where does it go. And there's a little chart here that kind of explains where technologies comes and go. And I'm not sure if most of you are familiar with this. It's the Gartner hype cycle, and it's quite amazing how this usually applies to most new technology. Usually, we get very excited in the beginning, like, wow, there's this new shiny technology that we can use, and then quickly it's like, wait a minute, does it work? Is it really useful? And then I think all of us in this room, we're looking for that opportunity to kind of create enlightenment. That I think that's what we're here for, is actually help shape technology that enlightens the products that we create for our customers and make it more productive and make it more useful. I think that's the conversation I want to have. How do we get to that enlightenment? And again, how do you get there? You have to look at the past and think before you think about the future. So with that, there's a little clip where I just went to talk to some folks that I really like and admire and ask them, what do they think about the future? What do we need to do to help shape that future?
computer on every desktop idea, which was Bill Gates' fantasy, that came true. Massive change. The computing power that this has compared to the computing power I had on my desk, 10 years ago, it's crazy. I mean, the significant change was, of course, the mobile internet. Mobile computing, tablet computing, and the ability to have context. I'm not at my desk all the time. It's no longer contained in a box, and it's become a more personal experience. Something which is a kind of an underlying cultural platform that not almost everything kind of lives on top of or is penetrated by. We say we like to make technology speak human. Gestures or touch is one of those main shifts that's already occurred and will continue to be embedded into other products. But I think there's other types of interaction that are in their infancy that will continue to grow and weave themselves into our environment. It's appropriateness of gesture, appropriateness of action, and appropriateness of place and time. That's all what natural is about. That's all what being human's about. To be smarter about interpreting signals from what we already do, because I think there's plenty of information to be already learned from gestural things, from body language, from emotional states. There was a time where the thing was at the center, but that has shifted. It's understanding that ecosystem where the human is at the center. It's this kind of balance between the device introducing something new into someone's life and the device understanding the life that it's becoming part of. It's never about the technology. You need a far broader, overarching perspective to see what's the ecosystem. That to me really is such a great shift about how we focus our energy and our sort of inertia. I view digital as a prosthesis, as a prosthetic that should amplify my ability to be human. We're extending what has always existed. We're pushing it out, but we're enhancing it. We're giving people the power to be superhuman. The most important technology for a technologist to understand is the technology of the human being. People who are good at it and know how to see it that way and know how to take kind of this choreography of information, this choreography of communications, and make it personal and human are going to play a fundamental role in the future of our society. How we are able to achieve our missions efficiently and with great speed, it's adaptability, because so many things can and do go wrong. You need to be able to adapt to it as quickly as possible to get to your desired outcome. It's about creating ideas quickly, but getting feedback quickly and being connected to what's happening in the outside world. They're not prohibited by 17,000 processes. Let's just do it. For us, a lot of our research, if we wait until the right answer is sort of proven or demonstrates itself, then we're behind the curve. Everyone else is already doing it. Now, if we can do anything, what should we do? I think Bill Buxton, who's a great friend, I think he put it really clearly for me, and every time I get coffee or we hang out, it's like, if we could do anything, what should we do? I think that's our responsibility. That's the agreement we've made when we entered our fields. When we became designers, we became engineers. It is our responsibility to decide what is appropriate and what is right for our customers. But more importantly, I think how do you do that to make sure that human is at the center of everything we do? And for Windows 10, this is a massive change. In that film, you kind of talked about we've had the PC for 30 years. You think that's amazing. That's, I think, 2 generations. People have grown up with the fact that a computer is just taken for granted, that most of us go to bed with our mobile phone, they wake up with technology also. But the way we're thinking about Windows, it is how do we help make sure that humans are always at the center of everything we do, but also this change about how we create products is fundamentally different.
With Windows 10, what's great is now I get to design with 1.5 million of my closest friends. Our insider program, most of you are hopefully on that. We're getting great feedback, and the feedback is great because you're giving us feedback. Some of it's good, some of it tells us we should be better, but I think that's what we're learning, that there's this new way of designing. It's not just about agility or agile, it is about iterating with your customers. That's what's also key to unlocking the potential that we have to make sure the human's always at the center. It's not about creating more features, it's about creating things that makes it more useful and makes it more productive. So hopefully in the sessions the next couple of days, think about that. Think about how you actually iterate with your customers and make it better for them. And think about all those different ideas that they have and how do you actually bring that into your development process. I think the other aspect that's great about being able to work on Windows and Microsoft and with partners like yourself is the scale. The scale of the things that we make is amazing. Like you think about it, I was just in Beijing and I flew in on Sunday and that culture, that world is totally different. You have companies like Alibaba, Tencent, QQ, and the scale of technology and how it's used is so different to coming over here where the scale is obviously different, but it's also much more intimate. I think that's why I really enjoy coming to countries like Sweden, where technology is used in a much more, I would say, social way, much more about context, much more about culture. And I think that's another aspect that's really interesting about designing for Windows, working on a product where it's used globally in so many different markets. How do you create this, what I call universal design, this universal app that works across cultures, works across countries, works across language, and make that appropriate for our customers and making sure that, well, we can build it too. So that's another really important part of our design. But at the same time, I think designing technology is one of the toughest things because sometimes we can get trapped with the new thing versus trying to create meaning for us and for the things that we do. And I want to kind of share with you the thinking, the framework that we use to make sure, to help us, to make sure that we are creating things that have meaning. And with that framework, I think with our team, I think one of the most important things is to start with having an agenda, understanding what you stand for. What are the things that will make you, your company, will make the things, your products, be clear and be thoughtful, but also stand for something. And our design agenda is really focused on 3 areas that we believe defines meaning for us, for our customer, for our design. One is this idea of the unified experiences, making, once again, that family I talked about, making universal. The other one is our design language. How do we evolve that? How do we create an expression that speaks universally to millions of customers around the world and be able to build that? So that, I think that's a really exciting area we've been investing in. And I think the third one, this is the one I'm going to talk more about today, is this idea of human design. How do we create a human design agenda for all of us in this room to think about how to create products and services that always has the human at the center. And you start off with this kind of, the way I like to talk to a team is, well, with any technology, you have to kind of ask yourself why. Like, why do you need this technology? Why do you need to do this? What's important? And it's not trying to be difficult. I think if you really get to the essence of understanding why you want to create this product or you want to create this new feature, I think that gets to the root of understanding what the human condition is, what's behind it, what makes it important for your customers. And for a lot of us, technology has always been like I think Bill was talking, it's been a prosthesis. It was something that the man-machine interface, and here's the child-machine interface. But we, for the longest time, had to adapt ourselves to technology where the technology surrounds us, and we've tried to amplify our capabilities, but in some ways it's also overwhelming when you create more technology and just give your customer more things to interact with. So that I think understanding your why before you create more technology it's a key part.
The other part, I think, in terms of making it more human, is having a framework, having a clear way to articulate the different aspects of that makes human design real for your customer, for our customers. And first and foremost, I think that framework consists of a couple of key areas, what we call the human design. And that framework starts with understanding that at the center, the human it's grounded in a couple of things. And those couple of things are pretty simple, but hopefully very powerful. And if you could take away from my talk today, hopefully you take away these three things. That one, the human condition and why we use technology is one, motivation. What motivates us when you get up in the morning and check your text messages or check your notifications? Why are you doing that? What's your motivation? I think the second one is, might seem strange, but we have a relationship with technology. You think about it, it's kind of like a relationship. And sometimes when you go to dinner, you actually bring your phone, and you're sitting across your loved one or your friends. And what's that relationship? We actually have a relationship with technology. And the other one is appropriate. How do we make sure that the tools are appropriate for the use? And I think that's where if we do this right, and if we actually take this framework, then you could really change it from being just creating more useful things to having more meaningful products and experiences. So with motivation, let's break it down a bit more so I could kind of explain some examples. I think motivation for us, and I think actually for a company for the longest time, Microsoft was always about creating tools that help our customers do more. Some of the powerful tools that Jonas just demoed, it is about helping you or achieve more, helping you do more effectively, more efficiently. So it's not just about managing tasks. I think that's a really powerful way to frame it up. I think if you're going from tasks to motivations, I think that's a key way to kind of unlock the human design potential. I think the other part of motivation is with technology, man, there's so many things that come at us. Like we're checking emails, we're checking calendar, we're checking notes. It's kind of overwhelming. How do we take care of the little things, the little tasks that you don't have to? And you saw the example of Notification Center. I think those are the ways we're starting to think about how do we make tasks more not just more efficient, but just take care of it so that you don't have to. So I think that's another interesting area, an example. And then things like health and fitness, I think that's another big area where we just launched the Microsoft Band. And it's not about having more sensors. It's actually how do we take that data and create insights and ultimately wisdom to help you have a better life. I think that's another motivation example of making it sure it's human. The other part, the second part of that framework, relationship, and the key word here is building. Relationship is not like, hey, we're going to be friends. You have to build a relationship. And how do you build a relationship with your customer? And it sounds strange, but I think in some ways technology, it is always being about how do you grow with your customer and build that relationship. And the true value of relationship is this idea that you have to know your customer. It seems very obvious, but how do you do that in a way that's interactive, that's engaging? I think that's a key part of building relationship. So going from not just making things more personal, where you could personalize it, but I think also building a relationship is another key element. And to build relationship, I think there's a lot of work that we have to do. And there's been a lot of discussion on this. Trust is a key part of that relationship. It's either explicit, I hope it is explicit. Is it explicit that, hey, if we know more about you, how do we make sure there's a trust relationship there? But the other one, I think it's like, you have to build a relationship in stages. You have to earn it, I guess, in some ways. How do you earn that trust? How do you earn that relationship? And understand that the value behind it is not about, the more I know about you, I'll just do more for you. But actually anticipate your needs is also important. So I think that's more knowing about someone, and that's another key part of relationship.
The third one, I think that's the one we tend to focus a lot on, especially as tool makers, as people who build products, understanding the context of how your product gets used. I think that's a key part of unlocking the human design potential. By treating your customer like real people, they actually appreciate it. They actually understand it's appropriate. And there's kind of a lot of examples where, sometimes we just think we'll just make it smarter, but is it really appropriate? When I walk in a room and the doors all of a sudden, or the lights turn on, is that what I want? Maybe it is. Is that smart? I think with IoT, I think we also have a responsibility to make sure that the technology we create is actually appropriate. And the example I always use on my team is there is no such thing as user error. It's actually our fault when we design something that doesn't work, or when a technology fails. The user didn't make that error, we did. And I think that's another example of appropriate, making sure that we are treating people and like real people, and have that voice, and have that, I guess the term is empathy, to empathize with your customer, what they're going through. So that's another key part of doing the right thing for your customer. So if you wrap it up, the three things that I think helps us shape the future to make sure that the human is at their center is again, this idea of motivation. Why? Why does someone do what they do? And understand that. The other one is building relationship, making sure you are building a relationship. You don't just launch a product and say, use it. How do you earn their trust, and how do you make it engaging so that they will grow with you? And the third one, making sure that the things that we create are appropriate, that you understand your users, but it's also understanding the context of how it's used. So with that said, I think there's some examples that I'd like to share of how we've been applying this. So that's not just my theory of human design. I think like all good design, it's what you make of it that's more important than what I think of it. So I think one example of how we've been bringing this together is Cortana, and hopefully some of you had a chance to experience that. I know it's not rolled out the rest of the world yet. It's still in beta, meaning we're still trying to grow it. And I want to kind of give a little snapshot of some of that thinking. And here's a little clip. I'm Cortana. So that's a little introduction to Cortana. And for you who actually knows what Cortana is or had a chance to experience, your hands up. So most of you haven't had a chance, but I'll try to explain it. It's a digital assistant, but one of the things that we really focus on is how do you make a personal digital assistant? The idea that create a technology where it anticipates your need, but it's personalized, something that grows with you. Like I said, the motivation usually with personal assistant is not about giving you answers. It's actually helping you achieve more, to do more, giving you back the moments of your time so that you don't have to think about all the little things like notifications, be able to address it for you. I think those are the things that we're trying to do with this concept of a personal digital assistant. And we actually went out and interviewed a lot of executive and actually celebrities' personal assistant and asked them, wow, how do you create this personal relationship with someone that you're helping out? And one of the things that we focused on was this idea that
Cortana has this concept of a notebook where actually we tell our user that here's what we know about you. Again, creating that trust, sharing, understanding that, hey, this is what we know about you. If you want us to help you, let us know what are your interests. Let us know what you like, don't like. I think creating that interaction where you are building a relationship and growing with someone over time, I think that's another powerful way to think about how do we make sure humans are always at the center. And then making sure it's appropriate as Cortana starts getting rolling out to many different countries, many different languages. How do we make sure that it's not just one size fits all? It is understanding the culture and the context. So we're doing a lot of work with countries, obviously like China, where we're actually looking at understanding the language, but also the culture. The things that are funny in the United States may not necessarily be funny. I can have a try. 刚比喷神，喷比弯神，弯比跌子神。 No one speaks Chinese here, right? So, but it's making sure that we have a personality that reflects our customers in those different regions. And here's an example again of taking culture and understanding how to apply that appropriately to different countries and languages and contexts. And hopefully we get this rolled out to Sweden soon, where you can try it. But also, don't just think about Cortana as like the embodiment of a personal assistant. Think about some of this technology, which is actually in some of the sessions you are in today, like in Azure, the cloud. Like a lot of those things that's powering Cortana, you'll have access to it. How do you create a more personalized digital assistant within the context of some of the products that you're developing? How would this apply to even IT or business? I think that's what's so exciting. We get to shape it, right? We get to not just make a consumer product, but the technology that we're creating for Cortana will enable us to create new experiences and a variety of products and services. So that's to me, that's the exciting part of Cortana. It's not just a personal digital assistant. It is also the platform that we get to enable and all the tools that you create. The other area that gets applied, and hopefully this example, it's kind of tricky because IoT, back to that hype curve, I'm not sure it's like, is it at the top of the hype curve or at the bottom? Like, and there's a whole track in the next 2 days about IoT, and I definitely want to hear more about your thoughts on where IoT is going. And in some ways, I think Sweden's the perfect place, given the culture and like I said, but also the infrastructure that Sweden has, where IoT can be really implemented in the right way. And create something that's meaningful and useful, and making sure humans are at the center. Because a lot of people look at IoT based on this. This is why people get excited about IoT. It's that graph. It's the hockey stick. Everything's 10 billion devices out there. It sounds great, and it's growing, and it's always going up. And that really shows, well, a couple of things. It shows a lot of excitement, a lot of projections. It shows the future. But what's the meaning? I think that's why we're here. I think we have these opportunities. And like I said, Sweden's one of those great places where you could really grow something new. Obviously, companies like Skype and Spotify and even Minecraft shows the potential of coming with an idea, but bringing it to a potential explosive market. But how do you do that? How do you do that to make sure that the things that we shape is meaningful and has a human component centered around everything we do? So I think that's the opportunity. And as you go through the IoT track and more conversation, I think we have the technology. That's probably the great thing. We have all these components. We have the stack and all the different configurations and to build that stack, and we have this very powerful platform around there. But I think the conversation I want, hopefully you'll have, and hopefully I get a chance to talk to everyone here about and continue that conversation, is how do we make sure that everything that we do has the human at the center and has that spirit of making sure that we understand the motivation of IoT, why people would actually want to use
these technologies, or how do we use it, building that relationship, and then making sure it's appropriate. And I think if we do that right, and if we work together, then we can make something very special. And here's an example, and maybe not, again, not so obvious that's an IoT example, but I think this really speaks to how you make sure that humans are at the center of the things that we create. It's a little clip from BBC of a recent project that we just completed around the Blind Guide Dog project. And it shows the potential and the power of IoT to really help enhance life and give meaning and make the world a little bit better. And I think those are the opportunities that we want to look at and hopefully build and collaborate on. So here's that little clip. There are 2 million people registered as visually impaired in the UK, and according to the charity Guide Dogs, around 180,000 of them never leave their homes because they find it so difficult to get around. So now the charity has teamed up with Microsoft to develop a headset that uses location and navigation information to talk people through their journey. Our technology correspondent Rory Ketland-Jones has been to see how it works. Lamppost, right, okay. Ever tried crossing a city blindfolded? That, in effect, is what visually impaired people do every day. And as I found, even with the help of a guide, it's frightening. This is really difficult to traverse. These are all the things that you have to think about. Whoa. You know, the challenges people with sight loss, they have to think about this on a daily basis. But now new technology which gives you audio signals to guide you on a journey could help. So all I'm getting at the moment is clippity-clop and the ping. Exactly. The headset works by linking to a mobile phone and to devices called beacons, which locate specific objects, bus stops, shops, and so on. Shinfield Road Bus Stop. Shinfield Road Bus Stop. Main residential road leading to Shinfield Road for local shops or Heartland Road. The technology is being trialled on a route in Reading. Kirsty Grice, who has been totally blind for 11 years, has been a tester, and she says it's given her a new sense of freedom. It gives me massive of confidence now because it means that I've got more freedom to be more spontaneous. I don't have to just go to places that I already know. It enables me to try different locations, be able to go independently somewhere without taking a friend. Number 9 bus to Reading Station. On the bus, the headset provides more information. There are 18 stops before yours. The project is just a pilot at the moment. Turning it into a real service would involve major investment. So this system gives you a sort of 3D surround sound picture of your world, and it's pretty impressive. But for this system to take off on a big scale, you need these beacons to be put just about everywhere, from the bus to the train to supermarkets to every lamppost. The original idea for this project came from a Microsoft engineer who is himself blind. He has big ambitions for it. I can't see a reason why this shouldn't become standards in people's lives. Technology that's required in order to make this possible is here and available now. Road leading to Whitleywood Road. Nearly 200,000 visually impaired people in Britain hardly ever leave home because they lack confidence. The hope is that one day soon this kind of system could help them step out with confidence. Rory Ketland-Jones, BBC News, Reading. So with that clip, what I'm really proud of is that when the team set on that project was really understanding that humans are the center. The technology was just there to help solve that problem, to understand motivation. And I want to make sure that when we create things, when we shape the future, we are thinking about how to make the world a bit better, but also create that impact where we're helping people achieve their potential, their human potential. And I think that's ultimately what I mean by human design, is that if we understand the motivations, you understand how to build a relationship and making sure it's appropriate, then it's right. I think that's the bottom line. And I like to use that term. Because I went to visit a couple of universities. I was at Umeå and the Berg School of Design. And one of the terms I learned was this idea of, in Sweden, a lagom. How do you create something that's appropriate, the right balance? And I think that's the key part to unlocking human design to help shape the future that we all want. That's the future that we
we aspire to, but it's also a future that we believe in. That's what's so great about being able to share some of those ideas, is that we can continue that conversation, but we can make it real. So in the next 2 days, I definitely want to hear more about your ideas, but also hear about how you want to apply it. How do you want to make human design part of your journey in creating products with your customers or with your partners? So that's really a great opportunity. And with that said, I'm very thankful to have this chance to share some of my thinking, the team's thinking, and I want to kind of roll with, someone told me, actually I think I read this, Sweden's one of the happiest places in the world. I thought I'd share a little clip from our team about what makes us happy. So here's a little short film to kind of celebrate happiness. So. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got, don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Awesome. Thank you. Thank you very much.
It's great, and I really want to, again, continue our conversation. So Shum Design on Twitter, but also if you get a chance, first person that decodes my shirt gets a prize. So come on and try to check out what my shirt means. But I definitely want to meet folks here. I'm here for today and tomorrow, and it's great to be here. So thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Albert. Super exciting. Wow, cool stuff. Really, really, really exciting. I'm proud to announce our next speaker here today, and that's Mary Jo Foley. She's a writer, she's a journalist who's been following Microsoft for more than 30 years. She's a frequent visitor to TV shows, to radio shows, to podcasts. You probably know her from Windows Weekly, and she will actually broadcast that tonight here from Stockholm live. And what Mary Jo Foley doesn't know about Microsoft, that's simply not worth knowing. So please join me in welcoming Mary Jo Foley on stage. Welcome, Mary Jo, and welcome to Stockholm. Thank you very much. Thanks for coming. Hi, everyone in Stockholm. It's my first time here. I'm really excited to get to come to Sweden. I was especially excited because when I told my 10-year-old nephew that I was coming to Stockholm, it was the first time ever he was excited about one of my business trips. You might be able to guess why. He thought I could bring him back some Minecraft stuff. And you know, when I'm telling you about a 10-year-old knowing that, don't be surprised. This kid wrote his book report this year about Bill Gates. Apple does not fall far from the tree. I think he's going to be a Microsoft watcher, just like me. So it was really great for me to get to hear Albert today. It's only the second time I've ever heard him speak, even though I've covered Microsoft for 30 years. Like he said, he goes mostly to design conferences, and I don't typically go to design conferences. I also don't typically speak at this kind of a conference either. I kind of have a reputation of being fair, yet sometimes a thorn in Microsoft's side. So I was really excited to be invited here to get to talk about the new Microsoft. Now, I only have about 20 minutes to do this. And for some of you who know me, I wrote a book about Microsoft 2.0 7 years ago now. So I could fill a whole book talking about the new Microsoft. But in 20 minutes, I have to be a little more selective about what I'm going to talk about. So I decided to focus on 3 things that I think, if I was describing to someone what they need to know about Microsoft now, this is what I would tell them. So to narrow those 3 things down, I decided to go with the big guy, Satya. Satya invited some tech journalists about a week ago to Redmond, and he told them there, according to those who were there, that if he had to say what are the 3 things that Microsoft is focused on right now, he would say Windows, Office 365, and Azure. Now, he could have talked about a lot of other things. Some of my favorite products, BizTalk Server, Windows Server, System Center 2012 R2, but you know, you've got to be a little bit selective when you're trying to explain to people what is the new Microsoft about. So in my talk, I'm going to talk about 3 things that are parallel to Satya's 3 things. I'm going to talk about One Windows, I'm going to talk about universal apps, and I'm going to talk about what it means that Microsoft is now a productivity and platforms company. Before I do that, though, I want to just set the stage a little so you know how to put my remarks in context. I was thinking back 2 years ago, this month, in fact, I was almost ready to give up covering Microsoft, believe it or not. I wasn't really happy with what I saw happening with the company. I actually said to someone I know pretty high up at Microsoft that I was thinking about switching beats and starting to do all about Amazon instead of all about Microsoft. Or maybe all about IBM or all about Oracle. I just felt like Microsoft was going the wrong way. I felt like Microsoft was trying to be Apple. And when it wasn't trying to be Apple, it was trying to be Google.
And Microsoft's not really either of those companies. So I was very encouraged back in the fall of 2012 when I saw things start to change. I saw some new management coming in. As we went into 2013, I saw Microsoft reorg the company in a way that, wow, actually made sense. One Microsoft. It was very long overdue, very welcome. And I saw kind of the spark of things that were going to be different. One of those things that I thought were going to be very different was this new focus on One Windows. Now, I want to talk a little bit about what One Windows is and what it isn't, because I think there are some very big misperceptions out there. So let me start with what it is not. One Windows does not mean that with Windows 10 next year, there is going to be one Windows SKU. That is not true, no matter what you've read, heard. I think Microsoft's going to have several Windows SKUs next year. I think there'll be Enterprise. I think there'll be a mobile SKU, probably something for OEMs. I think it'll go along the route that it's going now, having different ones that are monetized in different ways. But what One Windows is a lot of very positive things. For one, there's now one team building Windows for phone, PCs, tablets, and Xbox One. This guy in this picture is the head of One Windows, Terry Myerson. He was fooling around with some of us when he did a little joke with us on Twitter about us trying to guess the name of Windows 10. We were pretty close. I think we guessed Windows X. Pretty good. What else is One Windows? One Windows also is a common core across those platforms. What does that mean? That means the core of NT, Windows NT, the very base levels, plus some layers on top of that, are being carried across all of those platforms, making life a lot easier for developers in theory. One Windows also implies a common set of developer tools, a common set of APIs, and it sets us up very nicely for what is next, universal apps. Universal apps are the culmination of a lot of promises of Microsoft over the years. You've probably heard Microsoft talking about the idea of write once, run on any Windows. I've heard them talk about this for maybe 2, 3, or 4 years. Finally, we're starting to see this really happen. This year at Build, Microsoft's developer conference in April, officials talked about how they're finally bringing together the code bases of Windows Phone with Windows Phone 8.1 and Windows 8.1. The idea is if you have the same runtime in both those operating systems, developers will be able to take advantage of the platforms and share a lot of common services. So you'll still be targeting the two different platforms. Obviously, a phone app shouldn't work and look exactly the same on a tablet and vice versa. But you are going to be able to take advantage of some similar core underlying services that are very important. Things like how an app might suspend and resume, or how an app might handle in-app security. Those things are now the same on both of those platforms. So that is a very big deal. There's also another kind of cross-platform app that I want to just mention briefly, and that's Office cross-platform apps. Those apps, and right now Office is the only example, but I think there may be others in the future, they also are going to be sharing a common core of code. So the Office team at Microsoft is trying to do exactly what the Windows team is. They're trying to have a large shared surface of code so that they don't have to keep reinventing the wheel when they take Office to all of these different platforms, like the iPad, Android, and ultimately to Windows 10. The idea is if they can share more of that code, they'll be able to update and maintain and build these products much more quickly, and they'll be able to really increase the cadence in the way they've talked about. So this is all goodness. But the real reason you should care about universal apps is this idea of one store, one core. With Windows 10, Microsoft is going to actually have one store. Windows Phone apps,
and Windows apps. And when I'm talking about these apps, I mean Metro-style apps or universal apps. I'm not exactly sure what to call them. I don't think Microsoft is either. But these kinds of apps are going to be in the same store. Right now, they're in 2 different stores. When you combine these, you get a much bigger pool of apps. This slide is from the end of September of this year. If you combine how many Windows Metro-style apps and Windows Phone Metro-style apps there are now 525,000 that could be in one store. So that sounds like a lot. It is a lot. But compared to Google and Android, not a lot. In Google App Store right now, I think there are about 1.3 million apps, and about the same number in the Apple App Store. So Microsoft has a lot of catching up to do here. But the idea of combining these into one store is going to get them a long way towards that. The last piece I want to talk about is productivity and platforms. Now, I know some of my colleagues in the press have been kind of skeptical, and they said, oh, productivity and platforms, the new Microsoft mission, it's just basically devices and services renamed. I disagree. I think this is really different. And the reason I think it is different is productivity to me is a very loaded word. And if you really look at where Microsoft's going with productivity right now, they're trying to expand the category. And they're expanding it in 2 ways. They're expanding what they count as a productivity app. So you're starting to see things like Cortana, which Albert showed off here, things like Delve, which is a new intra-company search app that Microsoft's built, the new coming Skype translator service, which is a real-time translation product. All of these are falling into what Microsoft is categorizing as productivity. So yeah, Excel is still there, SharePoint's still there, all the core Office apps you know, love, or hate, they're all still there. But now you're going to see a whole bunch of new kinds of apps, and this gets very interesting. The other thing that's I think is different about productivity is the emphasis here is on what Microsoft calls digital life and work. This is another way of talking about the dual use phenomena. Microsoft wants to build apps and wants its developers to build apps that aren't necessarily just for work or just for home. An example of that might be the new Sway app. That you may have seen that one in preview as well. It's kind of like Prezi, if you know that app. It's a combination of a content aggregation and presentation app. I've been using the preview. It's pretty interesting. Incorporates some kind of like a machine learning type service. So yeah, I think it's a new kind of a category and a new way that Microsoft's going to try to get in front of a broader set of customers. Then we also have the idea of platforms and productivity and platforms. The reason I call this Where's Windows is right now, if you look at where Microsoft is emphasizing its productivity and platforms work, the platforms are not Windows first or Windows best necessarily. And if you're somebody like me, a Windows loyalist, someone who's been using Windows literally for almost 30 years, this is a shock. But it really is happening, I can tell you. There are more and more apps that Microsoft's rolling out, much to the dismay of some of the Windows fans, that are better and first on other platforms like iOS, Android, Mac OS. We're really seeing a very different Microsoft here. Again, I also think they're expanding what they count as a platform. In the past, when you said the word platform, it was shorthand at Microsoft for Windows. But now that also incorporates Azure, of course, and there's a lot of things going on with Azure to make it more appealing to developers across all of the platforms I mentioned through Azure Mobile Services. You can see Microsoft extending the platform by doing things like open sourcing more of .NET, which they did last week. They're now open sourcing the entire server stack of .NET. And you can also see it with some of the deals they've been announcing lately with people who you would consider their competitors. People like Salesforce.com, SAP, Adobe. Microsoft is now partnering with these companies and getting them
in whatever way possible, to build mobile apps for Windows 8 and Windows Phone, and also to bring their apps, their middleware, and their development frameworks to Windows. And of course, as we saw at the beginning of the session today, Microsoft loves Linux now. And that's not an overstatement. They are running Linux in virtual machines on Azure. And again, they're doing a lot of work around that to get all the open source developers to at least give them a look, a very different Microsoft from previously. In closing, I would bring up a couple things. One is, I think Microsoft's doing what it has to do. It really couldn't stay on the course it was on. And it's a very different company. It really is a different company than it was just 2 years ago, even a year ago. I think the difference for me, if I had to sum it up, would be instead of having Windows at the center, even though Windows is still very crucial to Microsoft, Microsoft is now at the center of their positioning and their strategy. And that does make some people uncomfortable. It's definitely not your father's Microsoft or even Bill Gates's Microsoft. But it does make me really excited to continue to cover the company with all of these kind of changes. So that said, I'm giving you my contact information because I'm always open to any questions, comments, tips, feel free. I always keep everybody confidential and in terms of questions asked, tips provided. And I just would really like to stay in contact with all of you since I get to come here and meet you in person in Sweden. One last thing. There's 2 more things I'd like you to think about today at the conference. I'm going to be leading the Women in Tech lunch today at noon. It's open to all women and all men. So if you'd like to come and share tips, tricks about how women can benefit and improve in the technology field, please feel free to come and join us. And to come back today at 5:45, we're going to have a second part to this keynote where we're going to have a panel. We're going to have a couple of people from the audience who are representing developers and IT pros, and we're going to talk about some of the hot buttons. We're not going to shy away from topics like Windows 10 and how Microsoft's developer platform is changing and what that means to customers and partners. So please come and join us and throw in some questions of your own. Thank you very much. Thank you so much, Mary Jo. Very exciting. Thanks. Thank you so much. Super exciting to hear the outside-in perspective. That's something really useful to do. Så, nu mina vänner, nu börjar vi närma oss slutet av början på de här dagarna och ni kommer snart att få sätta igång och äta av det stora smörgåsbordet av sessioner innan lunchen. Och några av er så kommer jag möta idag tillsammans med Mary Jo på Women in Tech klockan 12. Annars så hoppas jag som sagt, som Mary Jo sa, att vi ses här ikväll på paneldebatten. Det blir jättespännande. Och då kommer ni också få reda på svaret på den här tävlingen med Albert Shum, där han kommer svara på frågan och vi får veta vem det är som vinner den här signade Surface Pro 3. Men fram tills dess, njut av dagen och jag träffar er om inte annat här ikväll klockan 17:45. Och sen blir det fest. Hej så länge!